Alltså det är ju vissa fotbollsföräldrar har ju inte riktigt förstått hur svårt det är att döma. Så jag tror det är det, att det är lite svårare och man måste stå för sig själv för att inte få skit på planen. Eftersom att det är så svårt att värva tjejer till att döma fotboll har Skånes fotbollförbund de senaste åren gjort en satsning genom att ta kontakt med fotbollsklubbar och spelare för att vända trenden. Sen är det ju det här att följa upp dem och se så att de är igång, att de matchas rätt, att de händer det någonting så kan de höra av sig. Så, alltså de har någon att ringa. Av 500 aktiva domare är det 30 stycken som är tjejer, vilket visar på att satsningen har gett resultat då det tidigare bara fanns ett par stycken damdomare i Skånes fotbollförbund. Men varför det är svårt att värva tjejer, det tror förbundet kan bero på att en del tycker att det sätts för stor press på fotbollsdomare. Ja, du tar på dig den här svarta tröjan och klimatet ute. Du har föräldrar, du har ledare, du har spelare. Liksom, hantera det. Jag tror det är mycket av det som... För man tar det så personligt och det blir jobbigt. Och varför ska jag utsätta mig för att springa där? Och så beskäller de på mig. Och då är det, nej, då slutar jag. Och hur kan man arbeta för att få in fler tjejer i domarvärlden? Arbeta med föräldrarna just och ledarna. Att de inte ska vara så... Att de ska hjälpa domarna så blir det roligare för oss att döma. Och då, så tror jag att man får in fler domare. Och vad tycker du är det roligaste med att vara fotbollsdomare? Just att man får bestämma. Att ha den där ledarrollen. Att få leda tjejerna och killarna på planen.